kust tanken som stampar genom drivisen i kvarken. Ett träningspass fulle vid is. Gränsstation i Tornio, en gumma på en spark. Landsortsfyre, snöstormen drar in. Tät snö som gloppar i Mariabergets backar. Hett och svett på stad i Härnösand. En tradare i snörök mellan Kiruna och Fjärran. Väntande ljus i Visby hamn. Det är ett som det stora Schönbrunn, Bion i Pajala ger en sista färde.